där det inte kommer att bli bedömda efter kön, utan efter sitt karaktärsdrag. Jag har en dröm att en dag kanske få en köpning vars ursprung kommer från Norsk, från Linköping. Som kommer att kunna träffa små pojkar tillsammans med andra små pojkar för att kunna hålla handen tillsammans som bröder utan att kallas för homosexuella. Jag har en dröm att en dag all ojämlikhet ska vara utjämnad. Alla män ska kunna bära smink. Alla skavanker ska sminka bort. Och nötlandet ska stråla över landet. Och alla män ska gemensamt glädjas här. Med denna tro kommer vi att kunna bära kjol och klänning utan förtvivlan. Med denna tro kommer även ni locka från shopping efter 650 avsnitt. Med denna tro kommer ni att dansa tillsammans i högklackig skor och långa aftonklänningar. Och ni kommer kämpa tillsammans, försvara friheten tillsammans och också gråta som romantisk kring. Detta ska vara en dag då alla män klass kommer att sjunga med i världsända vörklar i kroppar. Dig vill jag sjunga från varje världsdom. Låt friheten slått på vinga. Aldrig har så många haft så få att tacka för så mycket. Så låt mig därför tacka Martin Luther King, Winston Churchill och Martin Micke och Christian. Slutligen, tack till min pappa. Förutom många också hade jag aldrig fått här i podden. Tack. Skål för alla grabbar ute.